Tack för det. Tack för att få vara här och presentera delar av den. Jag kommer att fokusera på det som ligger efter Die Wende, alltså efter tyska så kallade återföreningen. Och där då utgår från fotbollskulturen. I Tyskland, som i många andra länder, så är toppklubbar och andra klubbar viktiga identitetsfaktorer som för identitetsformering. Och där väljer inte Tyskland något unikt. Men om man tittar på en karta över dagens lag som spelar i Erste Bundesliga, alltså den första divisionen, så ser man ganska snabbt att det är en obalans, ska man kunna säga. Och i det område som en gång utgjorde DDR, där finns det inte ett enda lag representerat i Bundesliga. Hertha BSC, som ni ser, tillhör ju Västberlin och är att betrakta som ett västlag. Nästan samma situation finns i Zweite Bundesliga, alltså i Division 2. Där ser ni ett enda lag från DDR, som Union Berlin, som håller till i sydöstra Berlin. Det finns ytterligare ett lag på kartan, RB Leipzig, men det är mer att se som en österrikisk produktplacering i den tyska fotbollen. De bildades först 2009, så de har inte särskilt mycket med DDR-fotbollen att göra. De har ingenting alls med DDR-fotbollen att göra. Och vad är då förklaringen till den här obalansen? Ja, ett är övergången från en socialistisk fotboll, en statsstyrd fotboll i DDR, till en marknadsorienterad kapitalistisk fotboll i Förbundsrepubliken. Och den genomfördes en månad, ganska exakt en månad efter genomförandet av den tyska återföreningen. Då enligt den modell som kallas 2+6-regeln, vilket innebar att de två bästa lagen i DDR den sista säsongen fick spela i Bundesliga året därpå, och ytterligare sex lag fick spela i Division 2. Samtidigt så utökades Bundesliga, alltså första divisionen, med två lag och Zweite Liga med sex lag. Vilket innebar att de västtyska lagen, så att säga, förlorade ingenting, riskerade ingenting. En ytterligare aspekt som förstärkte den här sneda strukturen, skulle man kunna säga, var att de östtyska lagen den här tiden i princip hade en tillgång, och det var välutbildade bra fotbollsspelare. Och under första året efter att muren hade fallit så såldes nästan tre kompletta lag, alltså hela trupper, över 70 spelare från öst till väst. Och det var inte de sämsta spelarna, det var i princip de bästa spelarna, vilket innebar att västlagen förstärkte sin position. Och det innebär ju också att sedan dess så har inte speciellt många lag spelat i Erste Bundesliga från DDR. Det är egentligen bara fyra lag som har gjort detta, vilket i sin tur har fått konsekvenser för supporterkulturen. Och det här ser man överallt när man åker runt i östra Tyskland. Det här är en bild från Magdeburg, som i princip på hela DDR-tiden spelade i Oberliga, deras motsvarighet i Bundesliga. Och det här, den här bilden är från deras supportläktare, kan man säga, deras ståplatsläktare på ena kortsidan. Och tränarna Hans Krügel var den man som förde Magdeburg till en cuptriumf, cupvinnarcupen 1974. Och det är det som anspelas på under klubbmärket, där det står att varje lag kan inte vara Europas bästa. Sen alla de här lagen som är ditmålade är lag som Magdeburg har mött under mellan slutet av 60-talet till 1990. Och där blir det tydligt hur storhetstiden sammanfaller med DDR. För efter 1991 så har de uttagit inte spelat på en övergripande nationell arena i Tyskland, och inte heller i europeiska sammanhang. Och det är ett öde, vad man ska kalla det för, som de delar med flera östtyska lag. Då kan man fråga sig, varför är då den här östtyska fotbollskulturen så spännande? Jo, man kan peka ut tre punkter, eller jag pekar ut tre punkter. Det ena är fotbollsklubben och fotbollsfansen är kulturella fenomen med rötter i det där, som fortfarande spelar en roll för identitetsformeringar. Om vi går tillbaka till 1989 så försvann väldigt många kulturella referenspunkter i och med att DDR försvann. Men fotbollsklubbarna lever kvar. De försvann inte, även om de degraderades till lägre positioner.
Och runt de här klubbarna och runt fankulturen så skapas också sammanhängande narrativ om DDR och om östra Tyskland efter återföreningen. Vilket innebär att det finns också en sammanhängande historia som normalt sett inte är synlig när det handlar om östra Tyskland, för det brukar ofta bli en punkt efter DDR och sen kommer Förbundsrepubliken och det är det någonting nytt. Så slutligen här ska man använda den här supporterkulturen som en prisma, som en lins för att urskilja och förstå uppfattningar om den tyska återföreningen och även då konstruktion av östtyska identiteter. Nu ska man komma ihåg att det här är till största delen manligt fenomen. Och ur det här ska man också skilja olika dialektiska förhållanden, motsatser och så vidare. Och som syns i olika situationer som inte på något sätt är fasta och inramade. De förändras över tid, de förändras från situation till situation och förändras beroende på relation. Enhet och delning, väst och öst, maktlöshet, självbestämmande, bakslag och framgång. Framförallt då var det över på fotbollsplanen här. Och ett icke-erkännande och ett erkännande. Och det handlar om ett icke-erkännande av vad man har åstadkommit framförallt i DDR. Från ett östtyskt perspektiv. Den här identifikationen med Östtyskland kan man se på tre olika sätt. Och det är ganska vanligt när det gäller fotboll. Det här kan man studera i Glasgow, skillnaden mellan Celtic och Rangers. Man kan se det i Israel med lag med arabiska spelare till exempel. Där saker som social situation, religion, politik spelar roll. Framförallt, skulle jag påstå, så hörs det väldigt mycket verbalt och genom sånger och ramser på fotbollsmatcher. Men det finns också materiellt genom flaggor, banderoller, halsdukar, t-shirts. Till och med inne på stadion, på ett stadion i sydöstra Tyskland i Aalborg, så använder de stadion för att skapa en inramning som liknar en gruva. För gruvan betyder väldigt mycket. Gruvan har en relation till det där. Men också är den tredje punkten i kulturella praktiker som är någon slags arv, skulle man kunna säga, från DDR. Det ena är en vana att använda fotbollen som ett instrument för en slags motstånd mot staten, mot förhållande i DDR. Det har dock ibland viss forskning överbetonats väldigt mycket, men det fanns där. Och det gjorde, har också gjort att det fanns ett visst friutrymme, ett frirum för den tyska fotbollskulturen. Och man kunde använda fotbollen som en slags oas i diktaturen. Och det har lite att göra med ett begrepp som heter Einsinn som har att göra med att människorna kunde ha en viss frihet och kunde skapa sin egen värld inom olika kulturella ramar i förhållande till staten, med statens goda minne mot att det också garanterar en viss politisk stabilitet i det där. Några exempel då från hur det här kan uttryckas sig verbalt. Ett är Union Berlin, där som inleder varje match med att Nina Hagen sjunger Eisen, unionhymnen kan man väl kalla det för. Och en strof där som kanske är den mest berömda handlar om vem låter inte sig köpas av väst. Och kommer man dit som en utomstående betraktar sig lätt att tro att det här är typisk identifikation med DDR, med Östtyskland, riktad mot Västtyskland. Men när man frågar supportrar vid intervjuer och under matchen så handlar det snarare om att markera sin självständighet i en kommersialiserad fotboll. Att sköta om sin egen klubb med hjälp av ideella krafter, med hjälp av medlemmarna. Men det handlar också om en erfarenhet som går bakåt i tiden som man kommer att återkomma till. Lite tydligare är det hos ärkerivalen BFC Dynamo som var Stasis lag, skulle man kunna säga, lite förenklat faktiskt, men som ofta förknippades med DDR-staten och hemliga polisen, Stasi eller säkerhetspolisen. Där kan man höra vanliga ord som Ost-Ost, Ost-Berlin och Ost-Ost-Ost-Deutschland som är en slags dubbelmarkering. Dels kan det vara en provokation mot att vara en del av Västtyskland, men också en signal att vi kommer någonstans ifrån. Och vi kommer ifrån DDR. Vid några tillfällen har jag hört hur man ropar Ura, vilket är ett av Röda arméns stridsrop under andra världskriget. Och när jag frågar varför står jag och skriker Ura, Ura, så han, du måste förstå, utan Röda armén så hade inte Nazityskland besegrats. Och utan Röda armén så hade inte DDR grundats.
Och utan DDRs grundare så hade inte vi funnits, alltså fotbollsklubben Berliner Fußballklub Dynamo. Och det blir också ett sätt att skapa historia bak i tiden, att skapa tradition, en legitimitet och såklart då identitet. Ibland driver man med det här som vid något tillfälle har jag fått berätta för mig att Unionfansen var på väg till en match och skulle byta tåg i Schwerin och där de stod och skrek Ost, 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 Schwerin. Och det vet alla att Schwerin aldrig har varit delat och då är det riktat mot den andra klubben här, Berliner Fußballklub Dynamo. Ibland finns arvet till DDR väl tydligt, men man har suddat bort betydelsen av DDR fullständigt. I en klubb som ligger i sydöstra Tyskland, Erzgebirgaue, det området där man under den där tiden bröt uran. Och då hette laget också Wismutaue, och Wismut var den här gruvindustrin som ägdes av Sovjetunionen och DDR. Och den refererar man till i princip vad det gäller allting, i praktik, i sånger, på bilder och så vidare. Men konnotationerna till DDR är totalt bortsuddade, det finns inget större politiskt av utan det är istället ett sätt att skapa också här en identitet med regionen, med klubben och gå tillbaka till det som en gång var. Och det blir också fortsatt lite märkligt att man har det här Wismutaue som är det gamla klubbnamn, den nya fotbollsmakten. Men det finns fortfarande liksom en underdog-mentalitet i det här också som har med gruvarbetaren att göra och gruvarbetarens maskulina egenskap. Det finns också materiella artikulationer där man använder sig av klassiska saker som DDR-flaggan, banderoller med klubbens namn och DDR-meister, alltså den östtyska mästaren. Att man fortfarande använder, som vi sa, gamla klubbnamn som Wismutaue. Nostalgi, som både kan vara en reflektiv nostalgi bakåt i tiden, men också en form av självhävdelse att vi kommer från östra Tyskland och vi är stolta för det och olika referenser till historiska fenomen. Den här banderollen, den sitter då alltså, har suttit, sitter inte alltid hos en klubb som heter Erzgebirgaue. Istället skriver man det gamla namnet Wismutaue. Och om ni tittar ovan där inte det finstilt, om det som står lite mindre stil, så står det DDR-meister och tre årtal. Och det här är också den östtyska identiteten ganska unik, för inga klubbar i västra Tyskland behöver poängtera att de kommer från väst. Bayern München, Dortmund, Kaiserslautern behöver aldrig säga att vi har mästerskapstitlar från väst, eller att vi är västtyska mästare. Då är det tyska mästare. De utgör normen. Men i östra Tyskland, de gamla DDR-klubbarna måste ständigt tala om detta, visa detta. Och det är både en del av att man vill visa det, men det är också en identitet som tillskrivs dem hela tiden, som reproduceras i media, i de stora fotbollstidningarna, i de stora fotbollssändningarna, som det finns ganska gott om i Tyskland. Och det skapar också ett slags underläge gentemot den västtyska klubbfotbollen, där det blir då Ostfußball, den östtyska fotbollen, och fotboll som är den västtyska fotbollen, lite som fotboll och damfotboll. Och här ser man hur det gamla och nya hänger ihop. För runt om i den här lilla stan så Aue då, så finns både det gamla och det nya, det gamla klubbmärket till höger och det nya till vänster här. Och hela tiden är referensen till gruvan, alltså schacht. Nostalgi, som jag sa då, oftast är det inte så mycket som en nostalgisk, utan det är en slags självhävdelse att vi kommer någonstans ifrån. Det är vi som är DDR-klubbar och vi har ett stolt förflutet. Här är det Dynamo Dresden som var en av de absolut bästa klubbarna i DDR. Som på en match mot Union Berlin hissar upp den här fanan. Men här leker de också med bilden av östtyska fotbollsfans som ganska våldsamma. Och som gärna ställer till problem. Och det är också en bild som ständigt reproduceras i västtysk media och som pådyblas de östtyska fotbollssupportrarna. Och där har man det samma sak där, att västtyska fotbollssupportrar eller huliganer, de blir aldrig ett västtyskt fenomen, de blir bara ett huliganfenomen. Men kommer det huliganer från östra Tyskland, eller de tillskrivs den här östtyska mentaliteten, identiteten med en gång, kanske mentalitet också. Och en orsak till det här skulle ju kunna vara att det finns några supporter som ibland får väldigt stort utrymme. Och den här klubben, Berliner Fußballklub Dynamo,
har haft problem med högerextrema fans, våldsamma fans, som gärna också skapar narrativ, konstruerar identitet kring historiskt våldsamma fenomen i Tyskland. Om ni ser på t-shirts där, Opa bei den Nazis, Farfar bei der Stasi und ich beim BFC. Alltså att farfar eller morfar var nazist, pappa jobbade på Stasi och jag är BFC-fan. Då skapar man liksom en narrativ som är uppbyggd kring våldsamma signifikanter, skulle man säga. Och de här har blivit väldigt... När de har ställt till med huliganism så har det blivit väldigt omskrivet. Och de etableras också en bild av den östtyska supporten som våldsam, som den andra tyska. Och för att knyta an till det här Eigensinn och det här friutrymmet som fanns i DDR. Idag så har Union Berlin ett tämligen nytt stadion som ligger i sydöstra Tyskland. Och det har de byggt med hjälp av medlemmars ideella arbete. Men medlemmar också kan köpa andelar i stadionet. Och man har byggt det egentligen tvärt emot alla krav som Bundesliga ställer. Det är i princip enda ståplatser på stadion för att skapa en bra atmosfär. Och det här monumentet står Stadionbauer där uppe, alltså stadionbyggare. Och så är det olika plaketter här med de som har hjälpt till här att bygga det. Det här renoveringen av stadion menar medlemmarna själva, eller många supportrar, sättet att de arbetar, det här självständiga, hade inte varit möjligt utan erfarenheten av DDR, utan erfarenheten att vara ett lag som hade problem med DDR, som ibland betraktades som oppositionella på grund av att de var det populära laget i Berlin, medan Berliner fotbollklubb stod närmare staten och Stasi. Om man sammanfattar lite hur de här identifikationerna och hur identifikationen med östra Tyskland och attityder till återföreningen syns, så måste man först och främst säga att de är tillfälliga och situerade. Det är de jag diskuterar i min avhandling. Men de är inte allenarådande, utan de dyker upp i vissa situationer. De kan försvinna ibland. Och de förändras över tiden. Hade jag intervjuat Union-supportrar för 15 år sedan när de låg i regionalliga, så hade deras attityder förmodligen varit betydligt mer negativa än idag när de har ett stort erkännande i tysk fotboll. Det synliggörs de här identifikationerna och attityderna, framförallt i det fysiska mötet med västra Tyskland när lag åker på bortamatch eller möter västtyska lag på hemmaplan. Och ofta som reaktioner på fördomar och okunskap, västtyska sådana. Och som en reaktion mot detta så skapar man sin egen identitet, sina egna narrativ kring klubbarna. Som ett uttryck för ett självhävdande av den här dubbla östtyska erfarenheten. Och som är riktat mot ett västtyskt icke-erkännande. Men det är också, kan man säga, en spegling av och ett motstånd mot en västtysk hegemoni, framförallt i fotbollen såklart. Och att den östtyska fotbollen därvid har hamnat i som ett undantag. Och det är också så man måste förstå när man lyfter upp banderollen nostalgi, när man viftar med flaggor, med DDR-flaggan och rop som om Ost Deutschland och så vidare. Men det är sällan ett uttryck för någon slags DDR-vurm eller missnöje, ett fullständigt missnöje med återföreningen. Vilket går tillbaka till det här tillfälliga och situerade. Och framförallt så kritiseras genomförandet av fotbollsåterföreningen när östtyskarna själva inte fick någon plats. Och det här ser man att det fanns liknande fenomen i andra delar av samhället, det här icke-kända. Det kan man se i personliga livsberättelser, man kan se det i yrkesberättelser, man kan se det i vetenskap och så vidare. Men den här identifikationen, något paradoxalt då, är med östra Tyskland att den är betydligt tydligare idag än vad den någonsin var under DDR-tiden. Staten DDR ville utveckla en tydlig DDR-identitet hos medborgarna. Men idag så är det en DDR-identitet med en identifikation med östra Tyskland och den här dubbla erfarenheten. Slutligen ska jag lägga till också, det har jag inte skrivit här, men det skiljer sig också oerhört mycket från klubb till klubb.
beroende på vilken narrativ, beroende på vilken erfarenhet man har sedan återförening och vad erfarenheten var av DDR. Så att hos Magdeburg och BFC Dynamo som är två av de klubbar som inte har så mycket framgång, där är det en större kritik än hos Auer och Lyon som har haft framgång. Och det kan te sig ganska självklart, men det visar också vilken betydelse fotbollen har som för identifikationen och för att kunna påvisa attityd i östra Tyskland. Tack!